Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Ja, Lukas, ny vecka med dubbla bortamatcher här. Först ut Brynäs redan i kväll. Hur går tankarna inför kvällens match? Det känns bra. Kul att åka på en liten roadie nu. Haft några hemmamatcher här, så det ska bli skönt att åka buss, och Brynäs är ett bra lag, så det ska bli en bra värdemätare. Första delen här under försäsongen, hur har det känts för egen del och för laget? Men jag tycker det känns bra. Man tar det alltid steg för steg. Och sen är det klart det känns bättre för varje träning och varje match. Där. Och det är samma med laget. Vi har lite saker i spelet som vi vill förbättra från senast. Så är det bara gasa. Du har tagit stora steg här under försäsongen, under sommarträningen. Vad är det du känner att du har utvecklat mest som hockeyspelare? Nej, men det tycker jag mest är, jag fokuserar mycket på att bli starkare och bygga kroppen, och det är väl främst det jag känner att jag kom in i seniorhockeyn på ett bra sätt, och då måste man vara stark, och nej, men det är väl främst det. Det blir andra riktiga säsongen här i A-laget, kan man säga. Vad har du för målsättningar personligen under säsongen som kommer? Ja, men det är ju att ta ytterligare kliv i karriären, att fortsätta etablera mig i ligan, och det är klart vi har grym backsida i år, så det är bara att slåss för varje minut där ute, och det gäller på varje träning och varje match och visa upp sig, så ja, det är det. Christer som backtränare, vad säger han till dig och vad ger han dig för tips? Ja, men det är lite olika, det är mycket detaljer, och han är jätteduktig på och ge tips, och senast nu i veckan har vi fokuserat mycket på spela framför mål och hålla borta klubbor och boxa ut och allt sånt där, så det är mycket nytt varje dag, så det är grymt. Vi åker till Gävle vid ett tiden, hur laddar du upp inför kvällens match? Först lite träning nu, sen en god bussresa med lite kaffe och snack med lagkompisarna, och sen bara tagga för match. Härligt, Lukas. Kör hårt ikväll.